Så där Frågan är vilka fel man har gjort när man utvecklar på det här sättet. Och Det här är ju då andra kvadreringsregeln. Om det ser ut så här då. A minus B i kvadrat. Det är detsamma som A i kvadrat. Minus två stycken AB plus B i kvadrat. Sådär. Två stycken X det är mitt A och trean är mitt B. Och Då ser jag här att jag har kvadrerat den första termen felaktigt. Så felaktig kvadrering. Två stycken x i kvadrat. Då måste jag kvadrera både siffran två i kvadrat som är fyra och x i kvadrat så att det blir sådär. Sedan så har jag inte multiplicerat med en tvåa. Glömt. Multiplicera. Med en tvåa. Den här blir då 2 gånger x gånger 3. Så det är 2x gånger 3 gånger 2 och så ska det vara ett minustecken framför sig. Det här är då 2 gånger 3. Det är 6. 6 gånger 2 är 12. Det ska stå minus 12x där istället för minus 6x. Så där. Så den är hälften så stor. Däremot 3 kvadrat. Den är korrekt. Ska man göra den här då utvecklingen Med hjälp av andra kvadreringsregeln på ett korrekt sätt så har jag då 2x-3 minus 3 i kvadrat. Jag kvadrerar första termen, 2 i kvadrat. Det blir 4 och sen får vi då x i kvadrat också. 2 gånger 3, det är 6. 6 gånger 2 är 12 så det blir minus 12 stycken x. Minus 3 i kvadrat blir plus 9. Så där ser den korrekta utvecklingen ut.